Sådär, då ska vi lösa det här ekvationssystemet. och Jag börjar med att använda den här logaritmlagen på ekvation nummer 1. Så ekvation nummer 1 kan jag skriva om som 3 log x och så sen blir minus minus blir plus 2 log y lika med 13. Sådär. Och så sen den andra skriver jag bara av här då log x plus log y är lika med fem. Sedan så tar jag och bryter ut log x här så jag får att log x är lika med 5 minus log y. Och så Sedan byter jag ut det där log x med allt det där. Så då får jag tre parentes fem minus log y plus två stycken log y en lika med tretton. Tre gånger fem, det blir femton. Tre gånger minus log y blir tre log y plus två log y är lika med tretton. Så där. Lägger ihop det där minus 3 stycken plus 2 stycken. Det blir ju minus 1. Så det blir alltså då 15 minus log y är lika med 13. Jag adderar log y på båda sidor så får jag 15 är lika med 13 plus log y. Och så sen subtraherar jag 13 från båda sidor så får jag 2 är lika med log y. Så där. Sådär. Det här betyder då alltså att jag har tagit logaritmen på något tal. Och Svaret är då Exponenten till basen 10 som ger det här talet y. Så jag har alltså att y är lika med 10 upphöjt till 2 som är lika med 100. Så y är lika med 100. Sådär. Så då har jag löst det. då, Alternativt så vet jag ju då ju att log y är lika med 2. Och då, Där ska det vara en pil förresten och inte ett likhetstecken. Hoppas inte det förvirrade allt för mycket. Sen så har jag då vad är log x då? Jo, det är lika med 5 minus log y och log y var det samma som 2. Så jag får det att log x är lika med 5 minus 2 som är 3. Och det betyder alltså att x är alltså ett tal som om jag tar 10 upphöjt till 3 så får jag det här talet x. Så alltså x är lika med 10 upphöjt till 3. Så x är lika med 1000. Så svar här då. Jag vet att X är lika med 1000 och jag vet att Y är lika med 100. Och Där har jag svaret på mitt ekvationssystem.